Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på vår kanal. Oj. Ja, men välkomna ska ni faktiskt vara. Ja. Den här har vi gjort en gång. Ja, det har vi faktiskt. Då använder vi guld. Ja. Fan, varför skriver jag guld? Gold. Gold jag hör inte svenska, Whippy, så du kan skriva guld. Vi har aldrig haft på svenska. I någonsin. Ja, hello. Clay. Använder vi clay till genie? Genie ja, in a bottle. Nej, wool använder jag. Jajamän, wool. Jag tänker att jag gör en liten platta först här. En liten plattform. Mm-hmm. Så. Jag kommer inte ens ihåg hur du gör en platta av lapis, du. Ja. Ja, yeah, alltså bara för att få lite annorlunda struktur på den. Ja. Så. Och sen så sätter man guld på här, så. Det kan du inte, okej. Okay. Om du sätter den på insidan så blir den ju liksom lite utanför. Men jag vill inte, men vi kan öka den. Förstår du vad jag menar? Jaha, okej. Ja. Jag vill. Det är så fel. Det är så fel. Och då antar jag att nästa ska vara på insidan här för att det är liksom en tratt. En liten tratt upp så här. Mm. Och sen går en liten tratt utåt igen. Eller? Ja. Vad fan har du gjort nu, Figgen? Nej, jag har inte gjort något. Det är du som gör så. Det är det, ja. Ja. Och sen den sista tratt så här, typ. Ja, jävlar vad stor den blir. Ja. Och sen ska den gå ut igen också. Ja. Så här. Kommer. Det här kommer bli enormt. Slappna av nu. Låt bara ske. Slappna av och låt det ske. Mm-hmm. Nej, det här. Ja. Oj. Ja, är du skeptisk? Ja. Ja, det är jag faktiskt. Det är det. Vad händer här? Det är oklart. Så ska det vara. Så. Den ska ju vara lite ovalare, va? Vad fan hände här? Så ska det vara. Jag tänker så här nu. Nej, vänta nu. Nu har du... Okej. Okay. Jag är oklart hur du bygger faktiskt, men okej. Okay. Okej. Okay. Så. Ja. Ja, precis. Den ska ju vara... Ska vi ha tratten hitåt då? Ja, tratten kan vara dit, ja. Ja. Eller pipen. Tratten. Let's call it a trat, okej? Okay? Okej, okay, let's call it a trat. This is the trat. This is a trap. This is the trap. Åh fan, vad snyggt tratt jag gjorde. Bäst på det spelet. Ah, det går bra där, vippidippidipp. Det går rasande bra. Mm. Kanske lite längre till och med. Det kanske ska vara lite längre tratten här. Så. Tänk nu på att bygga symmetriskt, Bosse. Ja, då, jag tänker. Jag tänker. Jag försöker i alla fall. Jag skulle vilja ha den här tratten lite större faktiskt. Du blir trattansvarig då? Jag menar inte tratten. Jaha. Jag menar... Jaha, okej. Okay. Den behöver vara lite liksom... Förstår vad jag menar? Ja, det. Fan, förstår du eller? Jag förstår, vet du, Bosse. Så här att den är lite större då, va? I vilket land har de lägst utbildning? I... Logistan. Nej, Kanada. Ja. Okej. Alltså, de Kanada då? Ja, Kanada, ja. Kanada. Ja. Göteborgare du, ja. Mm, gud, vad gött sa du. Riktig göteborgarskämt faktiskt. Jag ser på havskräftor. Och... Ja, det är så jävla gott alltså. Jag gillar inte flodkräftor. Jag äter bara havskräftor faktiskt. Vem fan äter flodkräftor? Eller ja, det ska jag inte säga. Det är väldigt många som gör det faktiskt. Men ja, men jag är med dig. Jag är med dig. Å andra sidan så har jag inte ätit överdrivet mycket svenska flodkräftor. Nej, det har varit mest skitkräftor ifrån typ så här Ryssland, Kina, såna frysta kräftor, vet du. Yeah. Som tinar upp och de smakar ju fan. Ja, de smakar fan. Jag tycker bara generellt smakar dill faktiskt. Alltså svenska flodkräfter, när man så drar upp dem, kokar dem bara snabbt liksom och sen låter de ligga i sitt spa lite och sen, då är det helt okej. Ska vi börja med tratten? Nej, men vi behöver väl ingen genie om det inte är så att det... Vet du vad vi gör? Nej. Den här tratten, är inte den lite för liten?
Det här blir skitbra whippet. Men du, vi har 1,5 minut på oss. Är inte den här lite för liten? Om vi drar ut den 2 steg så här. Den är liksom lite för liten. Den är lite för smal. Asså. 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 Så ja, nu är den längre. Alltså att man gör så här. Ja, jag förstår bra. Ja. Ja. Vad var det fel på det då? Alltså hur tar man bort partiklar? Jag vet inte. Men sätt på ett par till. Du, fan vad skevt du satte den. Ja, jag vet. Ja, men alltså jag sitter och siktar på det här blocket. Ja, men sitta inte, stå då. Ja, du hörde vad jag sa. 1, 2, 3, 4, 5. Det är 5 redstone block här. Och det är 5 redstone block där. Okay. Nice. Så här också. Behöver vi ha emerald eller någonting? Har inte det varit snyggt? Ja, men sätt in det. Emeraldblock någonstans. Emerald. Ska vi se här. Här uppe kanske? Uppe på toppen. Uppe på toppen. Ja, den hade du satt diamant. Den tycker jag nog det skulle vara snyggare att jobba så. Är den här för stor här plötsligt? Hade den varit snyggare om den hade varit så här? Jag vet inte, det är 30 sekunder kvar så jag... Jag vet inte, stressad! Den här blev skitfin då. Jag tror att den här tar priset. Den här, vinner inte den här, då ska jag köpa en... En nigelkott. En cheeseburgare till dig. Nej, jag vill inte ha en cheeseburgare. Det här är en tekanna med en andi. Nej, jag tyckte den var okej. Okay. Den var helt okej. Mjau. Mjau. Men jag tyckte ändå var den... Det stod faktiskt inte genie in a bottle. Eller nej, lamp. Nej, det stod bara genie lamp. Jag skulle säga att den här inte får okej. Okay. Nej, den här... För att jag gav den andra okej, okay, då får inte den där okej. Okay. Den här är också en poop faktiskt. Ja, det är den faktiskt. Den var såg inte så bra ut. Det här är oklart. Jag tror vi vinner den här deluxe. Alltså. Det här får poop också, men alltså allvarligt talat. Jag vill gärna se vad det är. Ja, men det här Google. Det här är så fett Google. Ta inte ultra poop på sån här, för att du får minuspengar. Jag är ganska så säker på. Folk säger att man inte får den, men jag tror det. Den fick en okej, okay, även om jag vet att man googlade. Ja, den här får okej. Okay. Den här får också okej, okay, för att här har den här okej. Okay, det är en lampa. Det här faktiskt är, bättre lampa. Det här är en sko. Ja, de har gjort en halv genie. Den får en pop. Ja, det får den. Vi måste vara mer seriösa med det här med rösterna faktiskt. Ja. Den här får okej också. Vad säger han då? Jag vet inte, men vad ska Make jag... a wish, står det. Make a wish. Oh man! Vinner vi inte på den här, då vet i fan. Mm-hmm. Då vet i fan. De kanske... Ja, de kanske inte... Ja, den här får också okej. Okay. Vi kanske inte vinner på grund av att de röstar på någon som har gjort en Aladdin. Ande istället. Det är mycket möjligt faktiskt. Här, vilken söt liten... Han har ett svärd också. Varför har han ett svärd? Men proportionerna är helt sämst. Den får helt sämst också. Nej, den fick en poop med. Pyramider. Vad är det här? Den får en poop! Ja, det var till och med kavajögon på den där. Men vad är det? Det är ju pixellampa va? Ja. Ja, det här är helt sjukt. Vi kom på 5:e plats! Ja, det där är sinnessjukt. Fucking skojar du eller? Alltså på riktigt. Alltså shit! Här, googla en ande. Alltså det ser ni ju. Kolla på skägget liksom. What the fuck? Ja, det där var sämst. Det där var sämst. Jag är mållös. Ja, jag är i målbrottet. Ja, vad roligt! Vad roligt! Nu tar vi en till. Men du då? Du då? Nej, men så är vi tillbaka. Säger du. Iglo och... Då behöver vi snow och så behöver vi ice. Ja, packed ice tog jag. Har vi packed ice, ja. Så kan vi ta lite vanlig is här, because why not? Nej, du har ju snö här. Ja. Det här är ju snö. This is not packed ice. Nej, man kan väl börja med lite en snögrund. Då gör vi den... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag är jättebesviken. Fortfarande. Ja, det är du. Men foka. Jag fokar. Vad är det du gör? En iglo? Ja. Du har gjort 6 här. Nej, det... Okej. Okay, den var rätt. Så bra. Så kör vi ingången. Så trevlig. Bra där. Och nu kör du packed ice här över då, eller? Ja, tycker jag.
Så typ. Nice. Och jag antar att vi tar översta här på den. Jajamän, på den. Så här. Sen, jag tänker så här, ska vi göra någonting mer? För Igon kommer nog gå ganska snabbt. En snögubbe kanske? Ja, vi kanske ska göra klart Igon först innan jag börjar här igen. Precis. Så. Jaha, du flyttar in den. Okej. Okay. Ja. Ja. Jag trodde vi skulle göra en iglo. Jag vill göra en tratt. Det vill du göra. Du vill göra den här i Kiruna. Ishotellet. Ja, du vill göra ett hotell av is. Sätt team ishotellet i Jukkasjärvi. När är det man gör sätt team egentligen? Det gör man i lobbyn. Ja, när man står och väntar. Exakt. Ah. Kan vi inte göra sätt team bäver? Eller utter? Bäver kan vi köra någonstans. Så. Vad är det här? Elvis. Varje gång sätt team Elvis. Sätt team Elvis, bara för att Elvis, den kan vi liksom. Kan vi. Oh shit. Får vi nog göra något sådär, va? Bara för att markera ingången lite bättre. Nu gör jag så här. Gör det. Sen får vi väl avrunda på något sätt uppåt här. Vad fan sysslar jag med? Så. Nu vart det ju fyrkantigt där uppe. Varför vart det fyrkantigt där uppe plötsligt? Det vet inte jag. Du, hur är golvet i en iglo? Stampat jordgolv tänkte jag säga, men... Ja, jag gör jordgolv nu. Nej, gör du det? Ja, det gör jag. Men kan vi inte lägga ut lite så här? Jag kan ju tänka så här att de har lagt ut lite carpets och sånt. Ja, det är nog möjligt. Det är helt oklart i och för sig, men... I och med att vi aldrig varit i iglos. Nej, lite så. Lägg ut lite jordgolv du då. Jag håller på. Jag håller på. Det tar för lång tid. Ja, men det lugnar ner. Kan du inte bara ta bort snön så här och sen kör du liksom? Inte ta en och en. Det känns så här Ineffektivt. Så kan jag lägga ut lite carpets här, så kan du ta och fortsätta med sista på taket där. Det har varit lite fyrkantigt tycker jag, men okej. Okay. Ja, kolla. Det blir det faktiskt. Det var ett hål, ja. Okay. Kol? Ett hål. Det var det, ja. Så. Där. Vad fan är det som händer här nu då? Ja du, det undrar jag varje dag. Det undrar du varje dag. Och tralala. Är det här nu? Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Va? Inget. Shh. Du bara håller på du. Stackars lilla whippet. Stackars lilla mig. Bam, bam, bam. Det bultar och det bankar. Ja, vi har byggt alltså en is. För fan, jag ser ingenting här inne nu. Smälter. Är det ljus? Smälter. Nej, inte i bildbattle, hoppas jag. Jag gör en liten eldstad här i mitten. Ja, här ja. Ja. Nej, vad fan. Här får du göra eldstaden. Jag håller på att göra iglo här. Nu tror inte jag att de kommer vara så mycket inomhus här i och för sig. Nej. Det är säkert waste of time, men... För våran egen skull, Figgen. Exakt. Vi ska vara nöjda också. Oj. Nu brinner jag. Det gör det, ja. Sen tror du en iglo är öppen eller är den stängd? Jag tänker för röken måste komma ut. Jag tror den är stängd och sen har den säkert några... Finurligheter. Någon tratt upp där. Jag vet faktiskt inte. Jag har aldrig varit en iglo. Nej, jag vet inte ens om de eldar inuti en iglo. Förmodligen inte, kanske. De gör det kanske på utsidan. Det känns konstigt ifall de faktiskt eldar i en iglo. Ja, jo. torches kanske på utsidan. Because why not. Vad har vi? Vad heter det? Fens. Heter det fens? Ja, lite fens. Här, välkommen in i vår iglo. Nu kan du äta glass. Jajamän. Du, partiklar. Hur får man in fram partiklar? Stjärnan. Stjärna, vad döljer du för mig? Firework spark, är det det? För vad? Att det ska ryka lite.
Det finns Smoke, finns det väl en som heter? Gör det inte? Splash. Jag tycker de har så otydliga namn de där. Jag hittar nog inte Smoke, tror jag. Det gör det inte. Snowball proof, click to select, particle effect, redstone, firework spark, portal, cloud. Men hur ska jag kunna veta vilka som är rök? Cloud är väl rök, tror jag. Det tror inte jag det. Fuck it, skit i det. Jag vill ha haft den här röken ovanför. Alltså ovanför iglon så att det ryker upp liksom. Ja. Yeah. Vad tror du om den här då? Det vet vi inte nu. Det var små iskuber. Iskuber! Det var väl okej liksom. Ja, små iglos. Ja. Ett iglosamhälle. Ja. Och isbjörnar skulle vi satt ut! Åh nej! Vi skulle satt ut små isbjörnar. Yeah. Oj, här ryker det tänkte jag. Men här snör det. Ja, det är en okej liksom. Ja. Är det någon gång man får ha snö, då är det när man gör iglos. Ja. Mm. Den här var lite platt då. Alltså man hade också gjort en eldstad inomhus. Pannkaksiglo. Mm. Jag tycker den får okej. Okay. Det var ju inte. Där är en till förresten. Det var en till iglo där. Åh! Oh, de har gjort ett istorn här borta. Mm. För att gömma de där fula kanterna på... Jag kommer inte in! ...sidan. Eller... Du är för tjock. Tjockar. Nu blev det poop på den. Åh jäklar! Det var inte meningen. Vad stor... Det är stor iglo. Här borde den ensam. Nej, nej, jag trodde... Röstade jag poop verkligen? Nej, det gjorde jag nog inte. Eller ja, det kanske gjorde. Fan. Det här var poop faktiskt. Jag tyckte inte om det här. Det här får okej. Det här får fan god utav mig. Alltså? Kolla på, de har gjort en eldstad utanför. Den är ju skitfin den här eldstaden. Det var skitsnyggt gjort. Mycket mögligt. Här har de skrivit iglo. Den får faktiskt okej ändå. Kom inside. Det har ingenting med iglo att de har skrivit iglo att göra. Nej men kolla lilla vargen! Är det? Den kaninen. Ja, fan vad det är. Hela taget. Nej, den där får popa mig. Varför har du lagt mer fokus på kaniner än på iglon? Ja, det vet man inte. Oh, här är ett iglosamhälle. Den får verkligen okej. Med kavajögon. Ja, det är inte iglosarna som har kavajögon. Kan man slå sönder med kavajögon? Iglosarna däremot tycker okej. Okay. Ja, men pingvinjävel med kavajögon. Varför fokar de på sånt? Fuck it, jag tar en poop på den här. Igen liksom. Skit, alltså, vad är det för jävla att vi spelar med på riktigt? Vad händer idag, figgen? So wow, much what? Ja, det är helt otroligt. GG. Gott folk! Ja. Ja, du är helt ofantligt. Du vet inte vad du ska säga. Jag vet vad du ska säga. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så glömmer vi det här avsnittet. Ja, det är fort som fan. Ha det gott! Hej då! Hej! Fick! Whip!